Då är det dags för Johan Larsson att slå en frispark igen. Jag undrar i vilken ordning. Jag vet inte. Jag slutade räkna där vid 25 någon gång. Precis. Delen utav straffområdet eller någon gång mot mål, vilket ni gör. Och kvar i spel, Kjellqvist. Och slår undan sådär. Johan Larsson med vänster! Oj, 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 oj. Vad är det för en träff han får? Lagkapten Larsson! Oj, oj, oj. Första vänsterskottet han försökte med var helt misslyckat. Det andra här i den andra halvleken, det var hyfsat men ändå över. Tredje gången, gilt. Ja, vilket jäkla skott alltså. Ja, vi står rätt i linje också. Ja, det är Anders Svensson går upp och stör Kjellqvist. Kjellqvist boxar ut. Johan Larsson tänker, ja, men jag drar till rätt upp i krysset. Och det svåra med den där är att den är en bit upp också, så han får nästan hoppa upp och ta skottet. Men som han träffar, som han träffar. Ja, kandidat på året. Kjellqvist står ju, han står bara still och undrar, vad var det nu? Vad hände där? Oj, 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 oj. Vilket mål! Ja, när det regnar då vräker det ner. Ja, man säger ifrån.